Jag ska ta och förenkla de här båda uttrycken och jag kommer att göra det som två stycken separata filmer. Jag tittar på min första kvot här och ser att jag har 1 delat med x-1 minus ett. och så tittar jag på det andra här så har jag 1 genom 1-x. Så här har jag ett positivt x, här har jag ett negativt x, här har jag en ett negativ etta, här har jag en positiv etta. Så det jag gör det är att jag bryter ut ett minus 1 här så jag bryter ut en minus-etta i nämnaren här. Då blir den här positiva negativa och den här negativa blir positiva så jag får 1 minus x. Jag kan kontrollera att multiplicera in minus-ettan här igen så får jag ju det där som jag hade från början och jag har plus här då 1 och så sen har jag 1 minus x där. Den här minus-ettan, om jag det är egentligen bara ett minustecken så det här minustecknet kan jag lägga ut här framför så att det får minus. Och så sen får jag 1 delat med 1 minus x. Så där, det är samma sak. Och så sen har jag plus 1 genom 1 minus x. Och då ser jag att här är ett negativt 1 delat med 1 minus x och här är ett positivt 1 genom 1 minus x. Så det här blir ingenting annat än 0.